välkommen till Odlings-TV. Idag tänkte jag prata om sedumtak och hur du enkelt faktiskt själv förökar sedumen på ett otroligt smidigt och snabbt sätt. Kolla in det här. Här har vi ett grönt tak och så här gör jag när jag ska växtföröka det gröna taket till att skapa nya gröna ytor. Jag tar enkelt en sax och klipper helt enkelt bara topparna av det här. Då kommer du ha mängder av såna här små toppar. De här topparna sen, de strösslar helt enkelt bara på platser där det till exempel har vuxit mindre bra. Eller på nya gröna ytor, eller rättare sagt ytor som jag vill ska bli gröna. Här har jag strösslat klippet på en grusbädd. Det gjorde jag för ungefär 2 veckor sedan. Och kolla vad som redan nu har hänt. Strösslet har helt enkelt vuxit fast. Genom att hålla bädden fuktig men inte blöt så skickar de här små topparna ut nya små rötter. Klicka jättegärna i gilla, då blir jag jätteglad.